Den här julen blir tomten digitalare än någonsin. Med magin från Internet of Things och banbrytande digitalisering kan tomten spåra varje paket så de levereras på avtalad tid. Våra smarta lösningar gör det möjligt för tomtenissarna att arbeta effektivt. Det ökar produktiviteten och minskar samtidigt med koldioxidavtryck. Tack för att du anlitar oss. God jul!